Eh, 13.53, bestäm ekvationen för linjen som går igenom punkterna 4, 6 och 2, 2. Vad ska man göra? Hur ska man göra med den här? Först, ni måste räkna k-värde. Okej? Okay. Ska vi prova? Ja, Så k är förändring i delat på förändring i x eller som ni har sagt, jag skriver bara en gång y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Som sagt, som jag har sagt förut, det är ingen betydelse om ni ska, jag ska bara ta bort här. Så, nu börjar det med a. Oh. Det är ingen betydelse om ni ska börja ni kan börja vilken punkt som helst. Så om Vi börjar med sexan då. Vi börjar med den här punkten. Och då börjar vi på den hela tiden. Jag ska göra genom att det ska vara Jag ska köra att, växelvis. Så börjar jag här, nästa börjar jag här. Okej. Okay. Så börjar jag där då. Då har jag sex minus två. Alltså mina i är sex och 2. Och sen dividerat med fyra. Minus 2. Så har jag två. Det är det 2. Dividerat med 2. Alltså 6 minus 2. 4 var det? Det är inte. Ni får ursäkta mig. Det måste vara 4. Dividerat med 2. Eller lika med 2. Okej. Okay. När det är klart med K, då är det dags att lösa M. Därför skulle det vara hela tiden så här. I eller lika med. Kx plus M. Ni kan använda vilken. Eh, punkt som helst i den som ni har nyss gjort. Men jag väljer ofta den som är enklaste. Så den här gången så väljer jag punkten 2. 2. Så har jag 2 som är i eller lika med 2 som är k gånger 2 som är x. Oj, allting är 2. Så har jag 4 plus m eller lika med 2. Negativ 2. 4 menar jag. Negativ 4 där. Negativ 4 så har jag den här en 0. Så har vi m är lika med negativ 2. När man är klart med den då, då är man beredd för oh nu då. Jag skriver a här. Eh, här. I är lika med har vi k där, här är k 2x och har vi m där som är negativ 2. Då är vi B, som sagt jag ska börja med 1 och negativ 5. ni ser. Jag ska börja med den här. Så har vi K, jag, är lika med. jag börjar med negativ 5 minus 1 och sen 1 minus 2. Alltså 1 minus negativ 2. Oj, oj, oj. Negativ 2. Här har vi negativ 2, negativ 2. Jag ligger med negativ 6 och den här blir positiv, negativ och negativ blir positiv så 1 plus 2 är 3. så har vi negativ 2. När jag är klara med 2 är det dags att räkna m. Så m är en i Jag ska använda den här punkten. Så i är 1 på den jag är lika med negativ 2 som är k gånger negativ 2 som är x plus m, så har jag negativ 2, negativ 2, det är positiv 4 plus m är lika med 1. Motsatsen, negativ 4, negativ 4 så har jag m är lika med negativ 3. Och då går jag tillbaka i C -ano. Här är min ekohon nu i, är lika med, min ekohon. Co, co and negative two, two, x, o m negative two co, o m r negative three, so hariog minus three. There, I mean, for b. Tretton, and also the senudo, so we for chetam c. So can so, you ta c? So hariog co elegam. Jag börjar igen med den här. Då. Så har vi 0 minus 9. Det vill därat med 3 minus 0. Så har vi negativ 9. Det vill därat med 3. Eller lika med negativ 3. Och då när jag vet i redan. Ej, vad heter K redan? Så jag skriver här igen. Kx plus m. Och då har vi. Tillfällig y, Jag börjar med den här i alla fall. Så 0 är lika med negativ 3 som är k gånger 3 som är x plus m. Så har vi negativ 9 plus m är lika med 0. Så m måste vara plus m är plus 9 plus 9. Så m måste vara 9. När vi är klara med den så har vi i är lika med k negativt 3 x och m som är 9 plus 9 vi fortsätter d så har vi k igen då k är lika med jag börjar med den här delen därför att vi har börjat med det andra innan så har vi fyra minus negativ 2 och sen har vi negativ 2 minus negativ 3 den här blir plus den här blir plus så 4 plus 2 det är 6 och 2 plus 3 det är 1 är lika med 6 nu är det klart med k så har vi jag kan använda fortfarande den här den här punkten så har jag 4 som är i är lika med k som är 6 multiplicerar med eh, x som är negativ 2 negativ 2 plus m så har vi negativ 12 plus m är lika med 4 alltså plus 12 plus 12 så har vi där blir 0 så so, m är lika liksom med 16 så so, i e är lika med k som är 6, 6x och m som är liksom 16 plus 16